Vad är, jag fattar inte. Varför gillar de inte Kina-schacket? De skiter väl i ditt jävla brädspel när du höll på att skjuta deras handelsminister. Vet ni vad jag var tvungen att göra? Skicka upp tjejer på rummet. Hans fru är här. Nu får du skicka ner henne först. Kan vara i baren. Även om hans fru inte höll på att komma hit överhuvudtaget, Fanny. Men jag har inte körkort så jag kunde inte hämta dem. Nej. Varför försökte du ens? Jag har alla rätt på teorin. Så du tänkte hämta dem i teorin? Teorin, det går inte. Jag var tvungen att slänga in 3 JAS-plan. Det är 1,8 miljarder. Värt. Ett avancerat dödsvapensystem som har gjort Sverige till världens 4:e största vapenexportör per capita. Är vi 4 nu? Jens, om din pappa inte var min gudfar, då hade inte du varit här. Då hade du jobbat i garaget. Fattar du det? Nej! Mimmi, ansvarar du för de här? Ja. Kan du ansvara för de här bättre, tack? Ja. Hur gammal är du?